Nu är alltså dagen kommen som vi ska hämta Forden från våran barn. Och det går inte riktigt så enkelt som vi hade tänkt oss. Så häng med nu så ska ni få se en riktig gammal klenod. Ja, välkomna tillbaka hörni. Nu är vi alltså här igen till The Gift That Keep On Giving. Våran lada, fast det är egentligen kanske mer ett garage. Men där drog vi ut 244 GLT:n. Där drog vi ut Amazonen. Och nu är det sista luckan vi ska öppna. Eller porten vi ska öppna. Beroende på hur man vill se det. Och där är det ju väldigt igenvuxet och så. Men bakom den så döljer sig någonting väldigt, väldigt gammalt och väldigt roligt. Så idag ska vi försöka få ut den. Det är planen. Och med mig här har jag Martin som står och spänner sig i spännlinnet. Så fort det är djävulsjobb då är jag bjuden. Vi drog ju faktiskt ut Amazonen den också. Ja, det gjorde vi precis, det stämmer. Men den stod bakom, vi fick inte upp den porten. Och sen är det ju samma, för nu är det inte sterfruset i alla fall. Men nu är det en massa träd och skit i vägen. Så vi måste, och jag skulle ta med mig en såg, men det glömde jag. Så att vi får kolla här inne, finns det några verktyg vi kan använda oss av? Det tror jag att det gör, det finns mycket smått och gott i det här stället. Så vi kör igång helt enkelt. Hjulen saknas ju här också, så de måste vi leta fram. Men de borde ligga här. Men jag ser ingen såg. En hammare. En liten kort hammare kan vi ha. Hamra ihjäl den där. Den kan jag ta. Vi har en skojanne här. Den kan vi använda. Vi har en här har vi en spade. Det kan man långt med. Spade är bra. Yxa. Ja just det här är yxan. Så den här hackade vi typ 7 timmar i isen. Eller Martin. I gruset, så nu är den perfekt slö till att... Ja, väldigt bra skärpa den här. Nu ser jag det. Men det hade ju varit bättre om vi faktiskt hittade en såg. Precis. Håller på. En fin käpp. Mässig. Riktigt lyxig. Men så här ser i alla fall utgångsobjektet ut. Och vi vet inte säkert hur länge den har stått här, men den har stått väldigt länge. Den har stått väldigt mycket längre än Amazonen som har stått där i 30 år i alla fall. Men inte lika länge som sen dinosaurierna försvann. Nej, det tror jag inte i alla fall. Jag tror att den har stått kanske i... Den har ju gamla skyltar. När försvann de? 70... År efter du föddes. Ja. Nej men 70... Absolut senast 70-tal. Så det är åtminstone 55 år. Jag skulle gissa på att det kanske är 60-70 år att säga att den har stått också. Så det är lite coolt. Den har luft kvar i hjulen. Det var gamla goda tiden. Då var det kvalitet på grejerna. Premiumluft. Och jag hoppas att de här vitsidorna går att få riktigt vita. Jag tror det. Onyx löser ju det mesta. Men sen så här 60 år gammal smuts. Det återstår att se. Måns kommer till undsättning. Det här är ett samarbete med Hamron, Jula och Bacco och Måns. Det är dagens Måns där kan man säga. Fantastiskt. Jag åkte tillbaks för att hämta domkraften på firman. Och sen så välter jag kompressorn så den går sönder på flaket. Så fixar vi en ny kompressor. Och så skulle jag ta med mig en såg, men det glömde jag. Så då har vi en såg också här. Och det var inte ens planerat. Eller det var planerat av Måns, men inte av mig. Så det är ju helt fantastiskt. Så då kan vi fortsätta vårt äventyr. Jag kan ta spaden. Ja, såga med spaden Niklas. Såga med spaden. Nej, men det är ju bara... Är det jord? Ja, gräv du. Det är inga små grus här. Vad är jobbigt här? Det är en stubbe. Har ni sett det eller? Nej. Det är som en jävla stockholmare så såg träd med en svans. Det är nice. Oj, den där är ju faktiskt lite... Den här var större. Den där kan vi ha den yxan. Om vi bara slår och hamnar i 4 timmar, då kommer det funka. Gud, vad så jobbigt. vi är färdig nästa fredag. Vad jobbigt jag känner att det här är ju riktigt mycket. Mycket grus här. Ja, det är därför jag uppskattar att jag får vara med. Jag får inte följa med och hämta häftiga bilar. Men att såga träd och gräva skit. Ja. Du var ju på hemlig ort, vill jag få säga, så det var ju inte aktuellt direkt. Ja, men ska vi sätta fast den där i dragkroken på Dodgen och dra lösan? Ja, det hade varit ganska kul faktiskt. Så blir det en Cybertruck. Vi har ingen spännband heller så vi kan inte dra hem biljäveln. Nej. Så
Vad fan? Jag frågar en sak om ni hade gjort det klart. Ja, säger Robin. Ingen ordning på Robin. Jag sa åt Robin, ja, nu är det du som... Jag sa typ 10 gånger bakom firman att vi tar med spännband. Monster köpte en ny såg som han skulle ha till någonting. Varför är det runda? Tände på den här för. Undrar om... Ja, alltså... Okej. Jag ger tillbaka gången. När Robin filmar så efter redigeringen så sväller han alltid upp mig lite grann. Så att egentligen, nej. TVn lägger ju på 10 kilo. Ja, exakt. Och i det här fallet så lägger väl YouTube på 20. Ja, jag tror det. Eller så är det du som gör det. Av rent berått. Gud vad det här känns dumt. Men sluta! Ja, men nu är det dags. Nu har vi fått bort sprintgrejen där. Så nu bör det bara vara att öppna dörren. Så får vi se då. Vi kör. Vill du höra? Du kan göra det tillsammans. Tillsammans. 1, 2, 3. Där står det ett hjul! Och ett hjul till! Yes! Det ser nästan ut som det är luft i dem till och med. Det var mer mark kvar. Klockorna ringer! Hör ni? Den ringer ut. Den gamla Forden. Står den här i ett hål den eller? Oj! Oj! Oj, oj, oj! Du undrar om det var ett brädgård där kanske? Det här kan ju bli problem då. Titta ner där, filma ner. Det är ju typ 4 meter ner. Oj! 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 Jag tror att vi har problem, ja. Oj! Man måste typ ha en långa gafflar eller så här, på något sätt få upp den och sen så typ dra, ja. Men... Ja, eller måste till nästan dra ut den. Alltså med gafflar. Och ta en traktor typ. Nej. Men vi börjar med att plocka bort de här grejerna. Ser om vi kan få på en hjul. Och sen så tar vi det därifrån. Men jag tror inte vi kommer hinna få ut den här idag. Nej. Det är om man kanske kan få upp den mycket så vi kan lägga nu tjocka jäkla plankor under. Och sen dra den rakt ut. Ja. Där är din nya kontorsstol, Robin. Det där är kaptenstolen. Det här är näst shit. Nu kan det bli så kräkserie igen. Kolla lastbryggan där uppe. Den här Badbryggan. extra som man kunde ställa koffertar och grejer på. Som sagt, det finns mycket grejer här kan man säga. Vet du vad det här är, Martin? Och det är inte turbo. En pump. Till vad? Det är en... Men de här var ju kompressormatad. Precis. Exakt. Turbokompressor vet du. Eller någonting. Jag vet Det inte. här är... Som man här säger. sitter vi i alla fall bult på. Vi punkar på ett av de här i alla fall, det kan jag garantera. Såg ut som det, ja. Men jag tror att det kan finnas ytterligare ett hjul. Där nere Här på har vi framsidan något. står det ett, tror jag. Det är lite fler hjul tror jag. Ja, men jag såg någonting där borta också. Alltså det här är ju en jäkligt konstig grej vi har satt oss in i nu, alltså, känner jag Den spontant. står ju på den här brädan i alla fall. Det ser ju för här i... Kanske man kan bara dra ut den då. Det tror jag inte riktigt, det är Robin, att det någonting går. som sticker ner här under också. Det är klart att det alltid går att dra ut den bara, men den kommer inte vara hel sen. Men det är ju trä här så det har nog varit någon typ Ja, det har av... nog varit ett brädgård. Japp. Källare så att säga. Och vi skulle ju kanske kunna göra samma grej att vi drar den hitåt. Men det är ju ett jäkla jobb alltså. Sen skulle vi ha gjort en till när vi plockar av det här. Men vi kan ju börja med att plocka av alltihop då. Här är det slang också, om det funkar kan vi ju laga den här. Spännande. Här är så asbestsäck. Där är bakaxeln till Robbans spange. Fan bra, jag saknar en sån. Jag känner lite grann att det här vart ju helt plötsligt någonting som kommer ta tid med. Här har du trassel om du ska hålla på och putsa och feja på bilar. Det var ju typ det här man använde när man polishade bilen back in the days. Och det är inget skämt heller.
Funkar att du inte har handskar på det igen. Ja, jag vet. Funkar även bra som bomaterial. Här ska vi se om vi kan öppna den här. Det här var ju som sagt ett stup helt plötsligt. Den här ska gå. Nej, det vill den inte alls det. Du skulle kunna vrida den och öppna den. Men det får vi ta sen när jag ska starta upp den. Alltså här har de ju på riktigt typ matat någonting till. Kolla en massa muggar som ligger där till och med. Det kanske har varit ett kaninhus där. Eller något. Ja, vi trodde höns. Det var ju bajskorvar. En höns, ja. En höns. Det här är traumare. Nu kände jag samma 244 GLT-lukt alltså. Shit, vad fritt. Det här blir jobbigt. Det är ju gasmask på alltså. Gå dit, stoppa in snoken. Jag gjorde det med Martino. Du måste ha flawless. Skabbapan. Den ska man se. Vart är den? Där. Vart är den? Den här tar vi med oss, den här lånar vi nu. Och sen så ska vi göra våran fina doftgran av den. Den är så vacker. Han som sånt uttryck i sin stance liksom, hur han står där och att hans händer har blivit bortätna. Har Martin sett den där då? Jag vet inte. Men nu lägger vi den i ramen i alla fall. Det här känns ju som att det är typ så här någonting som har kissat och bajsat på. Det luktar så illa alltså. Det här är så mycket bajs och kiss från någonting så att jag vill bara inte ta på det. In i bilen? Ja. Ska vi göra rent den där då? Ja men någonting står ju där. Just det, hjul var det. Vi skulle ha hjul. Vi skulle ha ut ett hjul till. På andra sidan är det också ett hjul. Här är det ju luft. På andra sidan bak är det också ett hjul. Alltså fatta att de här har liksom någonstans, det ser något synd om dem. De har levt ett liv liksom i ett hus. Där var det däck. Här har vi färg. Här har vi fan däck vi kan göra commercials på i alla fall. Och här saknas det en sida också. Undrar vart den kan vara. Där lägger den ju. Bra, då vet vi det. Åh! Wow! Äckel! Helvete. Från att det var typ det roligaste på sjukt länge till att det var skitjobbigt och tråkigt. Vi har inga däck. Dock lär det vara någon form av slang i de här. Men är det ens en vanlig jävla ventil i frågan? Muttrarna var inte kvar i alla fall. Ja, och jag ska se om det går att få i luft. För de har ju, det känns ju som att de faktiskt håller luften med jäklarna. Tjena Gurkan! Nu är det fika. Fika? Vi har inte gjort så mycket annat än att fika. Ja. Nu får vi slå våra kloka huvuden ihop då. Som eller om vi bara alla lyfter. Men har ni ens en domkraft med? Vi har en domkraft som står där. Ska jag haft den till då så kan jag lyfta på bägge sidorna? Ja, precis. Eller om man kan lyfta och jag vet inte. Är bägge bakhjulen borta? Ja. Men då vill det till att det finns någon form av... Jag hoppas att det till och med finns luft. Alltså att slangen är hel i. Nej, det är ju hjul. Gör det det? Ja. Jaha. Det var som fan. Yeah. Jag vet inte varför jag hade missat det. Äntligen bra nyheter. Ja, men det Någon där som hade hjulet... kollat. Det där hjulet ser ut som att det har haft sett bättre dagar. Ja, men det är i alla fall någonting. Ja, det är det. Man tar här först. Bara så man får in någonting under. Jag är ju Ja, exakt. Hissa upp och otroligt ställa upp. intresserad Ja, att så får in ni däck på det. involverar er i det här nu. Och vad heter det, bara kör igång. Nu är det du. Det var jag som gjorde det här. På min lediga dag. Det här är helt fantastiskt. Jag äter upp med fika nu. Det är underbart. Jag måste ha hamron. Jag säger alltid hamron. Heter det hamron?
Oj. Aktiva krängningshämmare. Ja. Det är när börjar hissa bil, då tycker följde jag- inte kofågeln med faktiskt. Nej, det är nu domkraften kommer upp genom golvet eller någonting. Ramen följer med. Vad fan var det du som fick över skiten Det var nu? ingen som gjorde det. De stod ju bara och funderade. Som vanligt när Niklas som bestämmer. Så är det. Har vi någonting att lägga under här eller? Jag tar lite lugnt här tror jag. Den hänger på Nej, på kromen. kromen. Jävla fjädring. Nu är det nästan Jag där. vet inte hur mycket jag vågar. Så det inte blir som med Amazonen att han ramlar av. Nu. Det är min. Suger i sig 7 sorters mögel. Jag tänkte, man får ju sorkfeber och bara titta in här. Ni fick inte det sist. Så. Ja. Maybe a little bad tire. Du ser din rövs ut när du äter för mycket mat. Vad heter det, däcket? Det flöker bara ut och sen så började jag tömma den på luft och då small det. Så det var lite intressant. Ja, det gjorde inte saken Nu bättre. har vi fått den i level här. Ja, det är bra. Då måste vi ha... Då kanske vi ska nöja oss med... Jucka lite. Jag missar ju. Jävla fin. Vad fick jag i örat? Ornament. Hjulet på att domkraften tar i. Men om vi puttar in hjulet här i... Kolla, det är inte ens rostat. Det ser ut så här på insidan. Nu är det, kolla, lyfter den bak hela bilen. Ja. Ja. Det är bara att dra då. Snurrar den där då? Det är för gammalt som en smak det här. Det ska vara som en skall här va? Vänta. Jag vågar inte sticka in Domkraften, är det någon olja i den eller? Den tar ju medium. Lyft upp den högre. Så det är lite olja i. Men det är kruxet. Ja, så jag hittar så det. mycket Ja, annat. det finns ju ingen insug kvar bara. Jag har stått öppen i många år. Det är bara topparna kvar om sig så. Precis. Frågan om de grejerna ligger här någonstans, det är inte omöjligt kanske. Men som sagt, det är ingenting jag Men det är ju kommer... lite kul att det är en 8. Ja. Men är det inte den här modellen som de bygger till, alltså kupé-modellen som de bygger typ, har alltid byggt Ja, roddar de på? bygger väl roddar även på de här. Ja. Var det en sidotta? Ja, eller en ja. Precis. Bara att det är det. Alltså, ofta sitter det bara 4 i dem och det är ju... Det är coolt. Det är coolt. Här har du... Ja, du ser. Det är bara att skruva ihop, där fixar du på en kvart. Ja, det här är... Oj, oj. Så att den lättar på det. Ja, det är ju... Nej, nu har vi fått tvingas inse att den här kärran får vi inte ut idag.